Då ska vi se hur stor andel av det här materialet, hur många procent av materialet ligger mellan 5 och 9. Så 5 har vi här, så det kan jag ta och titta så där då. Och så sen 7 har jag där, 8, 9 har jag här. Sådär. Och mellan 5 och 7 så är det en standardavvikelse. Standardavvikelsen var ju 2, så medelvärdet är 7 och standardavvikelsen är 5, så har jag medelvärdet minus en standardavvikelse här vid 5. Och sen 7 plus en standardavvikelse, då får jag 9. Och då befinner jag mig där då. Så att det jag ska titta på, det är den där och den där. Och se hur stor andel då som finns i det här området. Så. Och det jag gör då, det är att jag adderar de här båda procenttalen. 34,1% adderat med 34,1%. Och det här blir 0,286. 68,2%. Så svar. Inom 5 till 9 finns 68,2% av materialet. Så.